Nej. En gång till. Kom igen då. Bra, där. Nej. Nästan. Drömma. En gång. Nej. Bra, släpp. Nej. Nej. Så. Ja då. Duktig Ines. Drömma. Bra Ines. Spruta på när de försöker plocka ut också, eller? Mm. Va? Får jag det? Ja. Kom igen nu då. Kom igen då. Här. Bra Ines. Duktig tjej. En gång till. Så. Släpp. Jajamän. En gång till. Kom där. Oj. En gång till. Vart snett. Nej. Nej, det där går ju inte. Nej. Det där går ju inte. En gång till. Kom igen då. Här. Nu. Släpp. Ja, duktig Ines.